Vi ska prata om dödsskjutningar i Örebro som ägde rum för ett par veckor sedan. Där två män miste livet och en tredje man nu har häktats. Det har ju suttit två häktade sedan tidigare. Mm. Och den här mannen ska då ha kopplingar till IS. Ja, Leif, hur reagerade du på det? Ja, det kom inte som någon överraskning för att det här har ju traditionellt beskrivits som ett storstadsfenomen, men på senare år så har det ju spritt sig till de näst största städerna. Så vi har haft sånt här i Västerås, i Örebro, i Uppsala och på alla andra ställen där befolkningsunderlaget i den här kategorin är tillräckligt stort och där segregationen är tillräckligt stark. Va? Så då får vi den här typen av problematik. Räknar du om det på folkmängd så är väl sannolikheten i Örebro ungefär lika stor som den i Stockholm då, i och med de här senaste skjutningarna. Och det är naturligtvis ett problem. Det är den enskilt största kategorin av dödsvåld som jag sa. Det är ungefär 40% av totalen. Men varför Örebro, undrar man? Det är väl inte så konstigt. De har ju uppfyllt de där förutsättningarna. Tillräcklig segregation och tillräckligt stort underlag i den här befolkningskategorin. Det är ju invandrare och grabbar och flyktinggrabbar som lever i samhällsmarginal. De saknar jobb och meningsfull utbildning och de lever ett liv i kriminalitet. De är ganska känslostyrda, vill jag påstå. Det krävs inte mycket till motiv för att de ska ryka ihop. Nej, hur mår de när de kommer tillbaka? Hur farliga är de? Du menar de som har varit nere i Mellanöstern och deltagit i kriget på IS-sidan? Ja, de mår naturligtvis. De är ju potentiellt farliga. Mm. De har säkert en betydande våldskapital när de återvänder. Så det är väl ingen hemlighet. Men även, det är också en sån där fråga som man är våldsamt intresserad av numera, va? Och det som man oroar en primärt inte att de skjuter ihjäl varandra på det där viset som de också gör. Utan det som oroar samhället och säkerhetspolisen då, som bär ansvaret. Det är ju att de ska kunna glida in i det terroristiska sammanhanget. För det visar europeiska erfarenheter att de ofta gör. De har den där bakgrunden, de här nya statsterroristerna. Men ser du att det är en större risk att de hamnar i den här typen av brott än att de begår terrorbrott? Ja, det är klart den är. Det är för att den här typen av brott finns de ju med sen födseln, höll jag på att säga. Va? Så att, men det som oroar samhället tror jag är det andra. Hur bra koll har polisen? Jag vill påstå att de har hygglig koll på dem. Men det är naturligtvis så att om du ska övervaka en grupp som kanske potentiellt eller omfattar tusentals personer, va? Då kan kollen aldrig bli tillräcklig. Va? Det finns inte resurs helt enkelt. De är ju lika många som de som jobbar på Säpo då för att avslöja en hemlig siffra. Va? Mm. Och de har även andra uppgifter än att hålla koll på de här. Så att, ja, det är knepigt. Förr eller senare så händer det. Men vad kan man göra? Hur kan man skydda sig då? Den här typen av människor? Man skyddar sig så gott man kan genom att hela tiden hålla dem under uppsikt och sedan försöka kartlägga dem. Och så. Men de är svåra att komma in i de här grupperingarna. De är slutna. Va? Men man gör ju allt vad man kan även där genom att ha infiltratörer och uppgiftslämnare som är i närheten av dem i vart fall. Men många av de här männen ofta då återfaller i kriminalitet. Kan man ha en annan typ av hantering från polisens håll? Ja, det kan du. Det är klart du kan. Du kan ju sätta dit dem för i stort sett allt, va? Alla brott, va? Och då inkapaciteras de ju med hög sannolikhet, va? För det är ju inte så att de hela tiden springer runt och skjuter ihjäl varandra. De gör en förskräcklig massa andra saker som man inte får, va? Skulle det vara en lämplig väg att gå? Ja, det är den klassiska kontinentala lösningen. Att man ligger på dem för precis allt. Och varför gör vi inte det då? Jo, vi gör nog det i den mån det går. Men vi har som sagt inte tillräcklig resurs för att göra det fullt ut. Mm. Det här med att man ska förbjuda, man vill förbjuda kopplingar till terrororganisationer. Ja, det är betydligt enklare. Mm. För att det är inte en grundlagsskyddad rättighet, va? Att du får ha den typen av åsiktsfrihet. Mm. Så att, och det är en sån lagstiftning kommer nog med automatik i den mån den inte redan finns där via andra bestämmelser. Så att det tror jag på. Det är betydligt enklare juridiskt i vart fall. Vad skulle du göra för skillnad då? Ja, då blir det lättare att ingripa mot dem. Då tillför vi ytterligare ett brott som består i deras historia. Att de har deltagit i ett visst sammanhang som de inte får delta i. Mm. Men du tror inte att det är sista gången
en sån här IS-person som dyker upp i en modetröja? Nej, nej, verkligen inte. De har ju ungefär den bakgrunden. Mm. Tack snälla Leif. Tack, Leif. Ja, det var så lite. Får du lite ledigt eller ses vi snart igen? Ja, jag ska åka till Skåne faktiskt. Jaha. Detta härligt. Vackra landskap. Ja, vad härligt. Österlen dessutom. Mm. Det ska bli trevligt. Platsen för mord i många deckare. Platsen för mord i många svenska deckare. Ja, men det är ju väldigt lite annars faktiskt. Ja, det, är det är mycket frisam del av landet. Det är för väl. Ja, det är som Fjällbacka och Sandhamn och Gotland och sådär. Det händer nästan aldrig några mord. Mord är storstadsföreteelse. Det är ju så det är. Rätt ska vara rätt. Ha sköna dagar i Skåne, Leif. Tack.